Varmt, varmt välkomna ska ni vara till den här sessionen. Katarina heter jag och är digitaliseringsforskare. Och det blir man genom att både vara sociolog och informatiker, skulle jag vilja påstå. Och en gnutta teknikfilosof. Med mig här på scen har jag också min kollega Erik Borglund, som också är en sån där tvåfoting. Som har ett ben i två olika läger. Han ska få presentera sig mer själv senare. För att vi kommer bygga upp det här som två olika pass egentligen. Och vi har det här som titel som ni ser bakom mig. Alltså, vem är egentligen som tar ansvar när digitaliseringen är naiv? Digitalisering är ju liksom något som alla pratar om, som man nästan bara blir trött på det, eller hur? Man liksom hör det överallt. Och det tänker vi attackera från två olika sätt. För det första, vilka är det som då gör det? Om det ibland var är liksom så här söndertjatat och naivt, vilka är det då som gör det? Och när det verkligen brinner till, vad händer då? Så därför har vi två gäster också, eller dialogpartners. Och vi som då pratar, bara för det funkar inte den där. Vi kommer från en miljö på Mittuniversitetet som heter Forum för digitalisering. Det är faktiskt 30 digitaliseringsforskare som jobbar från en mängd olika vetenskapliga discipliner och med digitalisering på så sätt att hur den görs, vem har makten, hur designar vi, men också vad den gör, vad är det för konsekvenser och effekter. Och det är två vägledande frågor som vi alltid ställer oss. Och vi har två teman idag, som jag sa. Och med det tänkte jag, innan jag släpper Erik från scenen, väldigt kort Erik, vem du är och vem din gäst kommer att vara sen. Ja, jag är Erik Borglund och står med egentligen i tre ben. Jag står i informationssystemsvärlden, arkivforskarvärlden och sen står jag i polisvärlden, för jag började min karriär som polis innan jag blev digitaliseringsforskare. Jag har Helene Nilsson, som också har två ben, från MSB, som kommer vara min gäst och är expert, en av MSBs experter inom samverkan och ledning, och har ett förflutet från Katastrofmedicincentrum i Linköping. Bra, tack. Då kör vi stenhårt. Bakgrunden till det samtal som jag då ska ha med en person som några av er känner till, som står här till vänster om mig. Det här är alltså Bengt, som har ett gigantiskt ansvar för tillfället att bygga upp en ny myndighet som ska just handla om digitalisering. Så det finns ju liksom ingen bättre att lyssna på när det gäller det här, som har fått det här ansvaret. Så jag är jätteglad att du är här, Bengt. Kul att vara här. Välkommen. Tack. Som bakgrund ska jag nu dundra på med en inte ännu publicerad forskningsrapport. Så det här är nya forskningsrön. Och då är det så här att jag brukar använda begreppet digitaliserare. För vi måste säga att det är någon som gör det. Och det är inte systemvetare och programmerare. Digitaliserare, det är alla möjliga. Och då vill man liksom fundera vilka de är och få syn på det. Och då bestämde vi oss, efter att jag har sysslat länge med det här, att försöka få syn på vilka de är, att göra en studie kring det. Med den här utgångspunkten, att digitaliserare är både de som pratar om, de som drömmer om, de som tar fram policies, de som drar upp riktlinjer, sätter upp målbilder, driver projekt. Alla de här är på olika sätt digitaliserare. Och de som försöker och de som inte kan. Man påverkar vad digitalisering blir, oavsett vilken position man har. Men det finns ett gäng som inte har synliggjorts så tydligt, som inte har tittat så mycket på. Och det är det vi har pysslat med nu under en stund. Och det är att från 1994, vi tog inte med toppledarforum, var du med på den tiden? Ja. De har vi inte tagit med. Men från IT-kommissionen, IT-råd, digitaliseringskommission och digitaliseringsråd, så har vi tittat på alla de här som har rådgivit regeringen. Har ni tänkt på dem? Vilka de är och på vilket sätt de påverkar vad digitalisering faktiskt blir. Vilka värden vi skriver in, vilka förväntningar vi har. Nu ska jag avslöja
De här är inte ens snygga, de här, så nya är de. Det ser väldigt trevligt ut vilka som har suttit i de här råden sedan 94 vad det gäller kön, som ni ser. Det har man lyckats hålla koll på. Att det är jämnt fördelat mellan män och kvinnor. Men jag som då bryr mig om vad digitalisering som blir för någonting. Nu ser inte ni lite bra här. Men det här är typ systemvetare. Alltså teknikkunniga personer och ekonomer. Ser vilken väldigt markant dominans det finns kring den kunskapsbasen i att förstå och tolka vad digitalisering är och blir. Det här är bara en annan variant på SCB-kod. Så här ser det också ut. Stockholms universitet och KTH har fostrat nästan alla de här som har suttit i det här rådet. Och sen kommer den här. Vad sägs om den? Nu när du ska få bygga upp en myndighet då i Sundsvall. Det finns lite slutsatser om det där. Vi tar alltså inte tillvara alla olika kunskapsbaser som finns för att förstå vad digitalisering är och skulle kunna bli. Och för att få vara med och göra det så har man fram tills nu varit tvungen att befinna sig i Stockholm. Med det som bakgrund så ska jag ställa lite frågor till Bengt och så ska vi se vad vi får för samtal. Och då hoppar jag fram till den här. Du är alltså ansvarig utredare för den här nya myndigheten. Mm. Och ni håller, så vitt jag vet, just nu på att rekrytera. Ja, det gör vi. Och hur många ska ni rekrytera innan det är färdigt? På ett ungefär? Alltså myndigheten är tänkt ska ha 40 medarbetare. Vi har sagt att vi ska se till att det finns 25-30 personer på plats den 1 september. Och det ser ut som vi kommer att klara. Kanske med lite marginal också. Och eftersom du har haft det där uppdraget, vilka är det du tänker på som är digitaliserare? Ja, alltså det beror ju på vad menar man med digitalisering? Jag läste någon sån här debattartikel i den norska motsvarigheten till Dagens Industri som sa att det är ingen idé att debattera den frågan förrän vi definierar vad digitalisering är. Men för mig är digitalisering egentligen verksamhetsutveckling. Verksamhetsutveckling med hjälp av digitala redskap. Så i någon mening så är det ju de som ansvarar för verksamheten och de som finns i verksamheten som är de som gör digitalisering, som digitaliserar. Sen blir det ju frågan, vilka påverkar dem? Har man ett användarperspektiv eller har man ett väldigt mycket effektivitetsperspektiv utifrån insidan? Och det finns ju olika erfarenheter av det, kan man säga. Mm. Jag brukar ge som tips man ska försöka förstå vad digitalisering är, att tänka på industrialisering. Då förstår ni liksom bredden av det. Det är ju annars är det digitisering när det liksom bara gör. Ja, men alltså, vi pratade om datorisering förut. Ja. Då tog du liksom pappersdokumenten och så blev det ettor och nollor av det. Men du ändrade ju inte arbetssätt. Du fortsatte ju precis på samma sätt som du hade gjort i 100 år innan. Mm. Och nu är det ju någonting som är mycket annorlunda. Mm. Det här med digital transformation, det ligger mycket i det. Ja. Alltså, är det här industrialisering 4.0. Ja, och påverkar så många olika. Ja, ja, precis. Så de som egentligen ansvarar och gör verksamhetsutveckling, tänker du? Ja, alltså på något vis. Det är ju någonting mer än att bara då digitisera. Digitisera, det var ett nytt ord. Så handlar det liksom om hur ska verksamheter bedrivas i framtiden? Hur ska man för en myndighet eller en kommun leverera service till medborgarna? Hur ska de kunna nyttja det som erbjuds av det offentliga? Och då handlar det om att kanske ompröva, i grunden ompröva sättet att möta medborgaren eller företaget eller vad det är för någonting. Mm. Och du nämnde lite kort att det är också de som på något, som jag i alla fall har dragit in då, de som har möjlighet att uttrycka vad vi ska förbinda med digitalisering, uttrycka vilka målbilder och drömmar och visioner, att de också är en del av det. Ja, så är det. Och där kan man fundera på de där staplarna du hade. Alltså hur, om man för samma tidsperiod skulle se hur ser till exempel då, myndighetsledningarna ut? Alltså då, det är väl samma sak. Det är ekonomer, jurister som finns där i topp. Kanske inte lika mycket systemvetare. Säkert Stockholm
utbildade människor också väldigt, väldigt stor utsträckning. Jag tänker främst, alltså när man ska då försöka fylla begreppet digitalisering med någonting, så gör man det utifrån den kunskap man har, den profession man har och det man kan. Och de som saknas här är ju väldigt mycket från kultur och sociala sidan. Ja. Och då är det inte så konstigt, så det blir som ett litet moment 22. Det där är ju intressant, för när jag har varit ute nu då som en del av det här arbetet och träffat kommuner, så frågar jag då, ja, men hur jobbar ni med digitalisering, vad är det som händer? Och det som då de lyfter fram att de som driver på starkast nu, det är vård och omsorg. Där man liksom är utsatt för ett väldigt hårt tryck. Det är resursbrist, både ekonomiskt och personellt, och man måste hitta nya sätt att leverera. Och då är digitalisering ett verktyg för att förändra sättet att bedriva verksamhet. Lite risk kanske att man känner att man digitaliserar för att det är något som verkligen jagar en i bakhuvudet, så att man känner sig mer... Alltså man inte riktigt vågar... Fast å andra sidan, är det inte det som händer väldigt mycket i samhället ändå? Då? Det är liksom, alla pratar om Amazon kommer till Sverige i år. Det är nog rätt många företag som känner blåslampan i nacken. Och det är då jag brukar få så här lite allergiutslag. För jag tänker att digitalisering är liksom ingenting som drabbar oss. Vi måste vända det där. Vi måste våga vända om och så liksom bara, nej men jag tänker göra digitalisering. Vi måste ju ta lead, ja visst. Ja, absolut. Ja, precis. Och de här som du tänker då gör digitalisering, hur lättillgängliga är de? Om det inte funkar för dig, vart tar du vägen? Inte särskilt. Nej, det är inte så, eller hur? Vi har svårt att få tillgång till de här människorna. Ja. Så är det ju. Ja. Är det om det då är så här omvälvande, precis som industrialisering, är det då ett problem? För det är inte som att vi har något slags IT-politiskt samtal. Vi är ju här i Almedalen. Det är inte som precis. Att alla pratar ju digitalisering, men det är ju inte som att det är så mycket... Men det kan man väl då fundera på. Ja, de personerna är svåra att få tag på. Men är det så mycket lättare att få tag på personer som sysslar med icke-digitalisering? Ja. Alltså, du kan ju skicka ett mejl till kommunen och det tar 3 veckor och händer ingenting. Jag tror att det jag tänker på då, det är att ofta när vi pratar om digitalisering så pratar vi om delaktighet, användare. Så det finns liksom inbakat i den här härliga bilden. Men sen så när man tittar på hur det görs i praktiken så är det inte alls lika lätt. Nej. Så att jag håller med dig. Och det är ju ett uppdrag för DIGG då, att jobba mer med användardriven utveckling. Och det är ju någon sorts kulturskifte som måste till. Ja, för det leder lite in på den här... Ja. Alltså, är det möjligt och hur har ni tänkt för att skapa den möjlighet att leva upp till de där drömmarna och visionerna om att digitalisering, det ska inte bli som industrialisering. Digitalisering, det ska bli någonting annat, det gör vi tillsammans. Ja, det är ju inte alldeles enkelt, utan det handlar ju mycket om att jobba med att lyfta fram goda exempel på hur man har gjort här eller där för att just skapa delaktighet. Och det är lite grann också det här att vi kanske som individer så är vi lite ovana. Ja, men jag vill vara delaktig, men hur ska jag göra då? Ja, då finns det vissa processer som nära med planeringsprocess i en kommun där det finns ett formellt utställningsförfarande och man kan lämna synpunkter, man kan överklaga och så vidare. Det är en form av delaktighet också. Men här tänker vi oss ett annat sätt att jobba naturligtvis. Och då jag har ju fått frågan, men om man har idéer, så hur ska man göra då? Ja, men kontakta myndigheten då. Liksom skicka ett mejl, ring ett telefonsamtal eller, vi får ju se sen, det är möjligt att det kommer att finnas andra sätt via webben att gå in och så vidare, men det krävs ju lite initiativ också. Man ska vara lite mer proaktiv. Ja. Och då tänker jag backa här i mina bilder. Det här är ett sånt här projekt där vi var lite proaktiva. Ja, ja. Just det. Och där det funkar, så jag tänkte bara ge det som ett bra exempel. Det här är ett projekt som vi har jobbat med som heter Digitaliseringsagenterna. Och det är egentligen... Varför försvann den bilden då på barnen? Jag tror att jag hade den här någonstans. Här är de. Det här är mina digitaliseringsagenter. Här har vi jobbat med en klass. För det finns ett lärandemål nu i Lgr 11 att vi ska förstå digitalisering och samhällsförändring. Och det är uttryckt i den här passiva formen. Att digitaliseringen kommer och vi måste förhålla oss till det. Och vad innebär det för konsekvenser? Och min allergi slog till och jag tänkte att nej, vi ska inte förhålla oss till det. Vi ska vända på det och se vad vill vi att det ska bli. Och då jobbade vi med de här barnen kring hur ska det här gå till. Och
De sa faktiskt själva i slutet, det här pilotgänget, de sa, vi har aldrig blivit så lyssnade på av vuxenvärlden. Regeringskansliet kom, ja, tidningarna och TV kom, SVT kom, och de bara tittade sådär. Ja, kan vi påverka det här? Mm. Ja, det hoppas jag verkligen att ni tänker att ni kan. Och som ett led i det så fick de göra det här, en jätteenkel robot. Som är bara köpt på en sån här stor marknad. Och i här har vi stoppat in möjlighet till barnens röster. Och det här är typ era nästan första anställd. Ja, men så är det ju faktiskt. Ja. Ja. För Digibot, som barnen döpte hem till, ska alltså finnas på Digitaliseringsmyndigheten. Mm. Ja. Och där ska barnens tankar och röster hela tiden finnas tillgängliga. Mm. Och drömmen är ju att alla barn som har det här i sin skola under sin samhällskunskap eller vad det än är, ska kunna ladda in röster kontinuerligt så att det hela tiden ska finnas en väg in, som du då nämnde. Ja. Innan vi knyter ihop den här tråden så har du 2 minuter på dig. Mm. Hur mycket av det här tänket har funnits med när ni har gjort rekryterings... jag vet inte, kartor, planer, när ni tänker på vilka som ska börja jobba? När vi upprättar liksom de här kravprofilerna och annonstexter, och där är det ju väldigt mycket alltså försöka få in personer som är inriktade på samarbete, som är inriktade på ja, stora öron, lyssnande, och som skapar förtroende. Och jag tror ju att ska den här myndigheten lyckas i sitt uppdrag, så handlar det väldigt mycket just om att bygga förtroende i omvärlden. Och det gör man genom att lyssna och vara med och hitta sätt att samarbeta. Och i det där så ligger ju de här sakerna om användardriven utveckling, att jobba med innovation och så vidare. Och det är alltså inte en myndighet som sitter på sin kammare och försöker hitta på saker själva, utan som är ute och är med där det händer. Jag var med på någon sån där session som ni hade, ja, när man skulle titta på. Och det handlade egentligen mycket om personliga egenskaper också. Ja, precis. Inte bara professionell kunskap. Nej. Utan att man är beredd att inte känna sig obehagligt emods eller liksom är beredd att lyssna. Nej, och det var väl just det du var med på, var ju också ett sätt liksom att försöka öppna upp, och att inte vi där i organisationskommittén satte på kammaren nere i Stockholm och liksom så där ska det vara. Utan ja, men ta in signaler från omvärlden. Ja, jo, nej, men det uppfattar jag verkligen. Är det någon nu när ni har chansen? Är det någon fråga till Bengt som ni tycker absolut? Ni är ju inte klara än. Ni har ju inte rekryterat färdigt än. Nej. Är det någon som har något tips som ni skulle vilja dela med er av, som man bör tänka på i den här processen? Det är ju ett ganska stort ansvar ni får. Ja, det är det. Mm. Det är det. Vi träffade ju dina studenter, de hade ju en hel del. Pingisrum var nummer ett, och det hade vi fixat, så det finns i lokalerna. Och så var det en del andra saker kring after work-aktiviteter av olika slag, och så var det kaffeautomat. Ja, det är fixat också. Ja, är det någon fundering här? Annars så vill jag passa på... någonting som jag tror man verkligen ska ta med sig, det är det här. I lyssnandet så handlar det jättemycket om makt. Mm. Och hur man är beredd att lyssna. Hur svårt det är att lyssna på ett bra sätt. För de här olika som förhoppningsvis då vänder sig om och stampar till och säger att jag vill vara med och göra digitalisering. Eller jag har de här tankarna. Ja. Men att hitta former för det också, och inte bara lyssna och sen gå hem och göra det jag hade tänkt göra från början. Utan faktiskt ta tillvara det som man får ta del av. Det låter väldigt lovande. Mm. Tack, Bengt. Tack för att du ville komma, och tack för att du uttrycker att det är så det ska bli. Då är du ledig. Tack så mycket. Då ska jag lämna över med varm hand till min kollega Erik. Varsågod. Kom också upp, Helene. Ja, som Katarina sa så är vi är ju vi är 30 forskare i vår forskargrupp. Och nu fick möjligheten att komma hit och prata om digitalisering och det som vi satte under paraplynamnet naiv digitalisering. Så var det ganska naturligt att titta på
det område som jag ägnar väldigt mycket åt min forskartid kring, nämligen risk och kris. Vi har ett center för det vid Mittuniversitetet. Och bara för att sätta någon form av intro till det här, så är det så att när det sker en stor samhällsstörning, lokalt, regionalt eller nationellt, så de aktörer som är inblandade i den här samhällsstörningen organiserar sig i särskild ordning. En del kallar det att man organiserar sig, att man går i stab. Andra säger att man gör någon form av krisorganisation och liknande. Och det brukar vara så att man har en i förväg tänkt lokal. På en kommun så brukar det finnas något rum där man ska krypa in. Länsstyrelserna har ordninggjorda rum. Försvarsmakt, polis har detta. Och sen delar man information och så försöker man skapa sig ett övertag för den här utmaningen man ställs inför. Och det här övar man och tränar, och så ibland blir det inte som man har tänkt, och så skriver man stora samhälls- eller SOU:er. Och efter den senaste stora samhällsstörningen som vi har haft, så började det komma ganska mycket, och det är flyktingsituationen. Sen innan dess så var det den stora skogsbranden 2014 i Västmanland. Och en del av de här resultaten, de resulterar i såna här visioner. Vi måste använda teknik i de här rummen. Vi bygger en mer avancerad liksom ledningscentral, ledningsplats där vi kan visualisera, simulera och vara uppkopplade mot hela världen. Men det ser fortfarande ut så här. Man har ett litet konferensrum. Där sitter människor, för det är mänsklig information, eller det är kommunikation mellan människor för att fatta beslut, för att förstå vad som händer, för att förstå effekter. Det är relationer mellan människor som är nästan viktigare. Man har någon projektor som projicerar på väggen. För man är inte den här platsen där man har i förväg planerat att vara. I skogsbranden i Västmanland så var man inte på länsstyrelsens stabsrum, utan man var i en konferensgård som råkade befinna sig ett stenkast från där det brann. En konferensgård som inte hade internettäckning så det räckte, som inte hade el knappt så det räckte för den anstormning av personer. Man använder whiteboard, och det som inte syns, det är den viktigaste saken i krishantering. Det är magic chart. Det är alltså en plastfilm som är vit, som med hjälp av statiselektricitet går att sätta egentligen var som helst. Och varför använder man då det? Jo, det är för det är lättare att skriva på en whiteboard än på en smartboard. Man plottar en tidslinje. Det är rätt. Fortsätter, så bara fortsätter man den här. När runt rummet kan man rulla ihop de här och stoppa ett eget liksom krisarkiv och rulla upp och gå tillbaka. Och det här är en utmaning som finns idag. Det vill säga att vi står inför att vi bygger väldigt avancerad teknik. Tekniken bygger inte alltid på den praktik som de är tänkt att verka i. Det finns en lite naiv bild från en del när man utvecklar teknik, att det här är, det ser jättebra ut på pappret, men när man är längst ner i stresskonen, man har svårt att liksom hantera sin finmotorik, då funkar inte en smartboard. Eller det här systemet som jag använder bara på övning en gång per år, det kan jag inte använda därför att jag har tappat bort min inloggning, och när jag är stressad då är inte heller minnet så bra. Sen har jag kanske inte mina fusklappar som jag har på kontoret, vilken inloggning jag har. Så jag kommer inte in. Och då blir det så som det blev i Västmanland, att man använde molntjänster, man använde funktionsbrevlådor som man skapade på server i stora landet i väster. Men till den här utmaningen som redan finns idag, för några veckor sedan, då kom ju det här. Alltså vi har en ändrad hotbild i Sverige, och begreppet civilt försvar, det som har monterats ner under många år, har plötsligt fått en renässans. Och det innebär ju en ytterligare utmaning på den här dimensionen till hur ska vi kunna designa och
använda digital teknik i en framtid där vi inte kan garantera att vi har tillgång till internet. Där vi inte kan garantera vår tillgång till el. Och i alla fall inte kanske kan garantera det till en tillfällig lokal ute i en, i liksom, i en obygd. Kan vi lita på den platsen där vi delar och lagrar information? Är radiokommunikationen säker? Är det mobil eller vad är det för någonting? Det finns jättemånga sådana här frågor kring det här. Kring utmaningar som man står för att digitalisering och krishantering ska bli verkligen få en impact. Och då precis som Katarina, till min hjälp och som diskussionspartner i det här, så är det då Helene Nilsson. Och det är alltid tufft när någon annan säger att man är expert. Men du har ju, det som jag sa, du hade med de här två benen. Nu representerar du Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, där du har varit i flera år inblandad i deras ledning- och samverkansplattform. Vi har med samma projekt också, fast på olika delar. Men du har ju en historia kring verkligen i liksom så här, hur jobbar man och hur hanterar man stora samhällsstörningar ur ett medicinskt perspektiv utifrån katastrofmedicinscentrum. Och mina frågor, de är ungefär samma. Hur ser du på ansvarsfrågan kring att vi ska få nytta av digitalisering? Jag vet många säger, förväntar sig att MSB ska komma som en liten magisk med trollspö och säga hokus pokus och sen leverera det som de behöver. Men det är ju inte ofta så enkelt. Va? I krishanteringssystemet så är vi 290 kommuner, 21 län och sen ett hundratal va, statliga myndigheter. Så det är väl 500 plus någonting som är med. Som har olika roller när det väl blir en samhällsstörning. Innan jag svarar på din fråga så tänkte jag säga så här att jag har varit med ett tag. Ända sedan i början på 2000-talet egentligen. Och kom till Linköping från Sundsvall 2001. Så jag känner mig väldigt hemma här om det är människor här från Medelpad och Östersund och Jämtland och Ångermanland kanske närvarande. Började jobba med katastrofmedicin. Och vad är det egentligen för någonting? Och det är hur hälso- och sjukvården ska jobba under förhållande med bristande resurser på effektivast möjliga sätt. Och då börjar man utveckla ett system för att det här skulle, den här informationsöverföringen skulle bli så effektiv som möjligt. Och det systemet havererade ju. Eller man la ner det. Det heter ISWID. Då tittade man på det här just. Vem skulle vara ansvarig då? Ja, då gick Socialstyrelsen i bräschen. För att man tyckte att vi har nytta av det här systemet. Det ger oss en högre effektivitet. Och det kvalitetssäkrar patientprocessen. Övriga myndigheter och organisationer var med på tåget. Idag är det på ett annat sätt. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap brukar prata om det aktörsgemensamma. Och när du frågar mig då, vem är ansvarig inom det svenska krishanteringssystemet för nyttan av digitalisering, då skulle jag vilja säga att det är det aktörsgemensamma. Vi har alla ett ansvar till att det blir till nytta. Och då behöver det här kopplas närmare verksamheten och kopplas närmare, precis som du sa, användarna i det här systemet. Och till vad det ska syfta måste vara ganska tydligt klarlagt. Vad vi ska åstadkomma med att använda de här digitala verktygen. När jag började ha stabsutbildningar, då jobbade vi med whiteboards, blädderblock, papper och penna.
i LOS-projektet, det kom man fram till att analys, det var väldigt bra att göra med papper och penna. Så de analoga delarna, de finns med fortfarande och kanske har lyfts upp återigen nu när vi pratar om robusthet och redundans och förmåga under svåra förhållanden. Ja, jag tror jag stannar där. För vi hade, innan det seminariet så hade vi en, jag och Helene, en dialog kring just det här att när man står inför utmaningen att den infrastruktur som man bygger som är nödvändig för att använda viss digital teknik inte kan garanteras, då innebär det att verksamhetsutvecklingen måste också gå den analog, alltså den digitala verksamhets, den digitala, det digitalstödda verksamhetsutvecklingen måste gå hand i hand med en dito analog så att du ska kunna sömlöst växla. Och det är inte alltid särskilt enkelt när man står och pratar med en, någon som företräder ett företag som säljer något väldigt avancerat. När det gäller den här vår titel kring naiviteten, har du något exempel från din erfarenhet där du nämnde ett system som havererade, men finns det något annat anekdotiskt spännande där just man har varit för naiv kring teknikens möjliggörande i krishanteringsområdet? Kanske mer när det gäller det medicinska, för då evidensen skiftar ju. Den kanske blir bättre och bättre, eller så blir den sämre, men man hade en idé om att det var jättebra att överföra bild ifrån ett skadområde in till akutmottagningen, in till intensivvården. Att man kunde se bilden, hur den här bilen var krockad eller hur olyckan hade gått till. Och utifrån där då kunde man förutsäga vilka skador den här personen skulle vara drabbad av. Och det där var ju när vi hade en typ av plåt i våra bilar. Idag har vi annan typ av plåt och deformationszoner och en helt annan bil idag. Idag kan bilen vara helt smärsad, men ändå så kryper föraren ut och är så gott som oskadd. Så det förändras över tid och det vi tror är genialt idag visar sig sedan kanske inte vara fullt så genialt. Så där är det viktigt, tror jag, att forskning och utveckling går parallellt med den här utvecklingen av digitalisering och att man studerar också effekt av införandet av system och till vilken nytta de ska vara. En av de sakerna som vi har, när jag har varit inblandad i olika verksamheter med MSB, så har det ju, är det ett väldigt starkt fokus på just den här aktörsgemensamma, och man jobbar ju väldigt aktivt för att skapa en, att man tillsammans ska skapa en inriktning och samordning både på lokal nivå om det är en mindre samhällsstörning, men även då på regional och nationell nivå. Och där finns det ju viss typ av utmaning kring informationsdelning, men upplever du att det finns en, har blivit en, under de åren du har jobbat i den här domänen, sett att aktörerna internt har blivit bättre på, eller är det kring teknikanvändning eller använda digitalisering så att det verkligen stödjer verksamheten och inte är ett hinder? Kanske aktörsspecifikt, så att säga, att olika verksamheter har kommit ganska långt. När det gäller aktörsgemensamma och när det gäller inriktning och samordningsfunktion så vet jag inte om man riktigt har hittat hem där än. Men jag har varit involverad i utvärderingen av Drottninggatan och tittat lite grann på hur staberna arbetade då, olika myndigheter och organisationer. Och det här med lägesbild, det är faktiskt implementerat nästan överallt. Alla jobbar med lägesbilden. Och det är ju jättebra. Men lägesbilden har ju inget syfte i sig om den inte används utefter vad den är tänkt att användas till.
Så att vi kan ju lägga tid och energi på en lägesbild om vi inte förstår vad den ska syfta till. Att i slutänden ska den leda till en form av inriktning och samordning. Vi måste komma fram till ett beslut som vi sedan kan följa upp. Det måste få en effekt. Mm. Inte bara ett löpande arbete och ett analysarbete. Du var ju inne på några av de här, på ett område där vi forskare kan bidra till samhällets krishantering av och utnyttja av digital teknik genom att göra uppföljning av effekter, nytta och liknande. Men finns det några andra områden som du får välja vilken hatt du står så, som forskare eller som myndighetsrepresentant, där vi kan göra skillnad, där vi kan ta vårt samhälleliga ansvar för att tillse att Sverige också då dra nytta av digital teknik just i kontexten eller området samhällsstörning och krishantering? Mm. Ja, jag brinner ju lite grann för skadeområdet och den information som måste komma därifrån för att bakre ledningar och bakre ledningsstrukturer ska kunna aktiveras på rätt sätt. Och idag så har vi Rakel och vi har VIS och det är jättebra system. De måste vi använda på rätt sätt, så vi behöver ju öka kunskaperna hos de som ska använda det här så att det blir som det är tänkt att det ska användas. Så kunskaper om systemet och vad det syftar till, vilken information som ska från vem till vem i vilken tid, den kunskapen behöver öka. Krävs det mer övningar, mer eller utbildning eller mer än? Både och, tror jag. Och sen tror jag man behöver titta på nya system också som kan också dokumentera, logga och så att den här informationen finns kvar. För Rakel är ju ändå ett talsystem där vi verbalt överför information. Och det är svårt att gå igenom det och hitta olika delar efterhand när man ska följa upp en händelse. Så jag tror att det behöver vara ett ökat arbete runt omkring hur man ska hitta data och hur man ska tillföra system som kan stödja den här datainsamlingen. Jag vill bara ta ett exempel på också hur när vi pratar om då digitalisering, alltså en av de här digitala, det är ju dokumentation, hur man dokumenterar händelser. Och en sak som jag tyckte var ganska spännande under skogsbranden i Västmanland, det var just att hur jag på min semester kunde ganska enkelt hitta lessons learned från den stora skogsbranden 2006 i Bodaträsk uppe i Boden. Där då faktiskt en del av de erfarenheter som man kunde läsa, de hade dragit då. Jag sen kunde läsa i de offentliga utredningarna från Västmanlandsbranden. Och då känns det verkligen att här har jag alltså den digitala tekniken som är allmänt tillgänglig för var och en. Även från Ramsnäs. Att jag inte ens, det uppenbara användes inte. Och det är ett exempel på det här som när vi försöker att som forskare hålla oss någon form av kritisk perspektiv till den här teknikanvändningen. Jag tror att vi faktiskt har lite tid för att öppna upp frågor kring båda de här inriktningarna. Dels det som Katarina har och dels det här krisområdet. Absolut. Helene får ju jättegärna stå kvar. Ja. Som vi sa inledningsvis så är ju vi en forskargrupp på 30-talet forskare som kommer ifrån humaniora till ganska hardcore datavetenskap och matematikstatistik. Men vi delar ju hela tiden den här kritiska blicken där man också måste komma bakom. Alltså, för jag tänker också på ert samtal här nu, att samma fråga som jag ställde till Bengt. Och när det inte fungerar och när det faktiskt systemen inte är så där bra som vi önskar. Min bild är att vi accepterar det i alldeles för stor utsträckning.
trots allt. Och hur gör vi för att komma ur den förlamningen, att det ser ut så? Jag vill börja med att ställa en fråga. Jag funderar, liksom, den diskussionen, hur tänker ni kring den i myndigheten? Hur stora möjligheter och makt har ni att faktiskt säga att det här är inte bra nog? Det här måste vi förhandla om, det här måste vi ta tag i. Ja, någon formell makt har ju inte MSB. Så. Mm. Utan MSB får ju jobba med att stödja aktörerna i deras verksamheter och utvärdera kanske mera, erfarenhetsåterföra kanske mera, för att visa på att det här behovet har vi verkligen och det här behöver vi göra för att åstadkomma det här när vi har en störning. Om jag skulle säga ordonnans till någon yngre person idag, vet inte om de skulle förstå vad det är för någonting. Men alltså att skicka en löpare med information till någon annan. Men då måste jag ju veta att den informationen ska från mig till någon annan. Så att det är ju inte bara att kunna liksom att utföra det hela, utan man måste också förstå systemet till vad nytta det ska vara. Och det, jag tror att den kunskapen vi behöver bygga upp. Och här tänker jag på Bengts uppdrag att skapa en ny myndighet. De möjligheter som finns att också jobba med ett ansvarsutkrävande för alla aktörer som faktiskt levererar ganska stundtals dåliga digitala lösningar. Jag vet inte om det är några här som jobbar i statliga myndigheter och sitter med alla de här underbara systemen som vi jobbar med. Men det man märker i, och det vi märker i våra studier, det är ju att det snarare sker en verksamhetsanpassning. Vi förhåller oss till de här stora bristerna som finns. Och då det väcker liksom någon slags intresse hos mig att fundera på hur kan maktförhållandet se ut på det sättet? För att det är ju många miljarder som snurrar. Jag vet inte, vet ni hur många miljarder av offentliga medel som läggs på digitalisering varje år? Gissa. Är det någon som vågar gissa? 57 miljarder. Det är mycket mer än migrationsbudget. Alltså så att vi är ju en maktfaktor ändå. Vi borde verkligen kunna kräva. Så att det ligger ju någon slags dilemma eller spänning eller dynamik här som vi inte lyckas lösa. Och sen tror jag vi måste hjälpas åt på något sätt. Mellan län, mellan aktörer, mellan myndigheter, att hitta gemensamma kanske system också. Det är väldigt, ibland kan det bli hemma på kammaren snickrat system som passar jättebra i vår miljö. Men när det ska jacka i andra system så går det inte. Det kanske är jättebra i vardagen, men fungerar inte i krisen och så vidare. Och det där är jättespännande, för det finns en... Det skiljer länsvis. Norrbottens län kan hantera information från sina kommuner på ett sätt, samla in det på ett väldigt effektivt sätt. Men Västra Götaland, de har över 40 kommuner. De kan inte gå igenom det med en liksom manuell granskning. Då måste de ha datastöd och då gick det inte att dela med sig av samma. Så det finns ju lokala och regionala förutsättningar som är olika, som gör verkligen det du säger. Att dela med sig, men det blir inte heller bara för att det funkar på A så funkar det inte på B. Lite kommentar om just det här. Man designar system, om vi tar system som inte IT-system, nödvändigtvis system utifrån normalläge som vi varit inne på, eller idealläge som man, eller dagens läge som inte är bra läget. Man designar inte systemen utefter just kris. Vem har ansvaret att se till att vi designar efter kris? För ofta är det så att staten, om vi pratar om myndigheter, lägger ut uppdrag på myndigheterna att ta fram ett system. Och vi sitter med ett par sådana system nu, till exempel nationella läkemedelslistan. Och i det uppdraget så har inte jag sett i varje fall att man ska designa för kris. Och det här är ju en fullständigt samhällskritisk funktion. Och då kanske man börjar prata om ja, vi ska ha skalskydd och vi ska ha lite annan säkerhet och sånt. Men hur designar vi för att internet går ner eller att vi får andra störningar? Är det statens ansvar att göra det här och vem berättar det för staten i så fall?
Kan inte MSB göra det? Jag tror inte att MSB klarar det. Fast många vill att MSB ska göra väldigt mycket. Men ja, precis. Precis. Att kunna sammanställa och uppåt tala om att det här är någonting som vi har en stor risk och sårbarhet i. Absolut. Medan micken springer så kan man säga att den här studien vi gjorde med barnen då, det var så lustigt. Jag har en bild som visar det. Barnen är väldigt mycket mindre upp i det blå liksom, än vad vi är. Så att när de skulle rita bilder av till exempel vad digitalisering var, så var de på den där nivån att det skulle fungera i vad de upplevde sina liksom väldigt enkla förhållanden. Så många av dem ritade faktiskt till exempel elkontakter. Ända för att det funkar inte annars. Liksom. Och de är på den här basic-nivån som är så underbar att lyssna till, som jag tror vi vuxna ibland glömmer bort. Och så, det kan bli så här fräsigt, ja, under alla de här olika förhållandena. Men det är sällan alla de där finns på plats. Ja, varsågod. Ja, Anna Eriksson, Lantmäteriet. Det som jag funderar på, det är ju det här man pratar, när man pratar om, vi säger att vi måste också ha en designa den analoga processen parallellt för att kunna klara oss utan det digitala. Och det är klart att vi håller på med kartor, vi håller på med fastighetsregistret. Det är klart att nu kan vi börja trycka kartor igen. Absolut, då har vi ju kartor som var aktuella precis just när de trycktes. Men fastighetsregistret till exempel kommer ju aldrig att fungera analogt. Utan det kommer ju alltid att behöva vara digitalt. Så att jag tänker, det som jag saknar lite grann, det är ju liksom hur mycket görs för att säkra infrastrukturen. Så att vi faktiskt har el, så att vi har någon typ av säker kommunikation då i så fall. För att verkligen samhällsfunktionerna ska fortsätta fungera. Det är ett annat område som vi har. Vi har inte liksom sagt att det här är något vi ska beforska, men vi har diskuterat det, att det kommer helt andra nya värderingspraktiker. Att det vi tidigare värderade och det vi tidigare såg var skyddsvärt, det är liksom något annat idag. Det kanske är att sensorerna på en väg måste funka. Det är viktigare än att fabriken funkar. För att vägen ser till att vi kan transportera och evakuera folk snabbt. Och sensorerna gör att vi kan göra det så effektivt som möjligt. Och den här typen av nya, alltså ett fastighetsregister, ja, men det finns nu bara digitalt. Ja, men då är det en högre prioritet. Men i vårt mindset så kanske vi har någon gammal krisplan som grundar sig på någonting helt annat. Vår sista fråga tror jag, Mats. Ja, men nu ska vi se om jag klarar att summera det här till någon slags fråga. Mats Boman heter jag. Ett teknikföretag som då arbetar med digitalisering av just krisverktyg. Vi har precis börjat med det. Anledningen till att vi gjorde det var att jag blev så arg på det som fanns på marknaden, för det var inget bra. Det var riktigt dåligt. Och min uppfattning var precis lite som det du säger. Det är saker som ska klara att göra allt. Utgångspunkten har varit datorn. Vad kan datorn göra? Den kan göra sjukt mycket. Den kan koka kaffe också, men det kanske inte är det vi behöver. Vi behöver människorna i grunden i kris. Men om ni fick spåna fritt, vad är det datorn behöver stödja oss i kris? Vad är det viktigaste stödet vi kan få genom att digitalisera någonting? Det är inte allt. Jag är helt övertygad om det. Vad är det datorn, eller vad är det digitala ska göra? Vad ska den hjälpa oss med? Alltså, som arkivforskare, då kan jag säga att det absolut största innovationen inom i en stabsutrymme, det är att du skulle kunna få att talat ska kunna omvandlas till skriven text. Att du har en sån stark AI som kan förstå min talade och att jag inte behöver dokumentera. Och att jag kan snabbt sprida det. Eller att jag sparar det. Så att jag kan gå tillbaka, för att jag får så mycket. Det är en autolog när saker sker. Vi har ju testat, räddningstjänst kommer först på plats, man har en kamera. Det är för att jag ska kunna gå tillbaka och se när skedde saker. Brandbefäl tar beslut, 10.52 på plats, första intrycket. Men då går man tillbaka, då tar det en ganska lång tid att då används den här filmen som ett bevis om det, så att det är någon som ska ansvarsutkrävas. Men tänk om det skulle kunna göras automatiskt. Och det finns ju stora företag som jobbar med den här typen av teknik. Men i min värld kring att kunna dokumentera det du gör, för att sen då dra nytta av den erfarenhet man har från liksom skada liksom 10 år tidigare. Då kan jag också få nytta av det. Men då måste jag ju kunna fånga hela, inte rapporten som talar om liksom hur bra vi var, utan den här sanna rapporten som har fångat
Vi har tekniken som kan bearbeta text, men vi måste få talet att bli text. Sen vill jag bara kommentera det du säger här nu. Alltså jag vet inte, någon som brukar lyssna på Jonas, jävla skitsystem Jonas, där han förklarar just det här exponentiella som sker. Alltså alla förväntningar, det är verkligen exponentiellt. Och så gör vi allt det vi skulle möjligtvis kunna använda det till. Men användningen egentligen är försvinnande liten. Och återigen tillbaks till barnen. Alltså jag är fascinerad över deras realism i deras förhållande till digitalisering. I alla samtal vi har haft. De säger, ja, men varför det där behöver vi ju inte göra? Det är det här vi ska göra och det ska funka. Det är jätteviktigt. Vi hade en diskussion om robotar i klassrummet. Direkt så särskiljer de på att ja, men nej, jag vill inte ha en robot som lärare. För en lärare måste ha själ och hjärta och humor. Men en robot kan komma och hjälpa mig att stötta, vara liksom en slags lärarassistent. Så att, liksom, så enkelt bara att särskilja. Jag är fullständigt övertygad om att vuxna skulle direkt klumpa ihop de där två. Och tänka att man ska kunna, det ska kunna vara liksom en hel lärare. Så att jag tror att det är jätteviktigt för oss allihopa att göra den här liksom, mycket mer realistiska medvetna eftertanken kring. För då kommer också systemen vara mycket mer funktionella, driftsäkra. Och, så att du är inne på något jätteintressant. Nu drar vi över tid, ja. Erik. Ja, det får man ju inte göra. Stort, stort tack till dig Helene och Bengt som var tvungna att springa vidare till nästa möte, men i virtuellt. Och framförallt tack till er som kom. Ja. Och tack från Fodis håll, Forum för digitalisering. Ja. Tack. Tack för att jag fick vara med.